För med mig på ett modelljobb. Så innan modelljobbet så kollade jag på julkalendern och blev väckt med kaffe. Sen så var jag framme i studion. Det var James och Paras studio, så det är alltid sådana snacks och mat där. Jag fotades på Happy Socks, så här sitter jag och byter strumpor och skor. Och här ser ni allting vi, eller, som var på plats. Så mycket kläder. Och sen så här i detta lilla båset byter vi om. Eller byter byxor rättare sagt. Och sen så här ser ni mig posera med mina fötter. Och ni, det är vissa som undrade hur man gör det. Och det är bara liksom, men olika vinklar, visa strumpan. Lyft lite på hälen ibland, ta ut strumpan i foten. Och här ser ni på sig från lite andra vinklar. Och ja, ni ser att jag har olika byxor och så på mig. Sen så blir det lunch. Och det var på falafelbaren. Alltså älskar så jävla gott. Sen så åkte jag till japanska ambassaden och lämnade mitt pass och lite så här viktiga papper. Sen träffade jag mitt modellagentur. Och sen så snacksade jag och drack vin med min kille.